Nu är jag i Alice Springs, i The Center, Australiens själ och hjärta på en gång. Och här är precis så varmt och torrt som man kan förvänta sig av den röda öknen. Det är faktiskt så torrt att när jag skulle smörja en solkräm på mig så gick den liksom in i huden innan jag hann smörja riktigt, och det är inte helt van vid, kan jag säga. Och här går jag faktiskt längs med floden. Kanske inte ser ut precis som man förväntar sig att en flod ska se ut, men här är jag i alla fall. Det är torrt. Väldigt torrt. Och jag vågar mig inte riktigt ut i skogen. Det är trots allt Australien. Man vet inte vad som döljer sig när det prasslar i buskarna.